The month is gonna rise like the water. We're gonna face this crisis now. Jag har en önskan att någon gång i framtiden ha ett barnbarn som ber mig. Berätta igen om alla mammorna. Då skulle jag berätta om hur jorden blev varmare. Att framtiden på ett varmare jordklot skulle bli alldeles förfärlig. Att många skulle dö. Att politikerna ändå inte bromsade det som höll på att hända. Men sen skulle jag fortsätta. Sen bestämde sig några mammor i Sverige för att det fick vara nog. För sina barns skull bestämde de sig för att vägra titta bort. För alla barns väl lovade de att aldrig ge upp. De blev rebellmammor. Det började med en liten ring av mammor. Sen blev det fler ringar. Du vet, som när man kastar en sten i havet. Det blev fler och fler ringar av rebellmammor. Och en dag i maj, när din mamma fortfarande var barn och gick i skolan, då hade ringarna plötsligt spritt sig över hela världen. När rebellmammorna sen blev riktigt många hördes de ännu starkare. Och det blev svårare och svårare för de som bestämde att inte lyssna. Och det var så det började. Om mitt barnbarn sen skulle fråga mig vad jag gjorde när allt det där hände, då skulle massor av tankar, känslor och minnen dyka upp. Men jag skulle bara säga, jag var med. Jag var där. Jag var en av mammorna.